ICA Maxi Köping investerar nu mångmiljonbelopp för att byta ut sitt kylsystem och delar av sina kyldiskar. Bakom förändringen ligger ett EU-beslut och en så kallad F-gasförordning som innebär att alla kylsystem med freoner som köldgas inte längre får fyllas på efter år 2020 för att 10 år senare vara helt utfasade. Vi har en freon som heter 404A som vi har i vår kylanläggning som vi håller på att ta bort. Och senast 2030 ska den vara borta helt ur hela EU. Det är förstås med klimatförändringarna för ögonen som freonerna tas bort. Och det finns även ett miljöansvar för de gamla kyldiskarna, att de töms på freoner och att materialet återvinns. De här freonerna stör vårt ozonskikt som gör att ozonskiktet, om de där läcker ut, så påverkar det ozonskiktet negativt. Det blir ännu tunnare och det innebär att det blir en klimatpåverkan. Och så gör vi det också för att vi får en modernare kylteknik som gör att vi får bättre kyla och kan investera i nya kyldiskar. Första steget är att bygga om kylanläggningarna och byta ut rörsystemen till andra dimensioner. Därefter investerar man alltså i nya energieffektiva kyldiskar som även avger användbar överskottsvärme. Vi har ju ett klimatmål inom ICA och det är att minska våra självförsörjande. Så det innebär att det här nya systemet, den nya kyltekniken gör att då kan vi sälja den här överskottsvärmen till oss själva. Det vill säga värma upp vår lokal och även se till att vi får varmvatten och så vidare med det som vi själva förbrukar i kyla. Till en början blir det nya diskar för mejeri och köttvaror. Man gör även en stor satsning på delikatessdisken som ger möjlighet till ett bredare utbud av produkter. Investeringen ligger i spannet kring 8 miljoner kronor med en payoff-tid på 7 år. Framförallt är det ju att kunden ska känna att vi tror på framtiden, att vi satsar, att de får en ännu bättre butik och tycker förhoppningsvis lite bättre om oss. ICA Maxi i Köping går även i bräschen med att implementera produktionssystemet Lean i livsmedelsbranschen här i regionen. Lean har sitt ursprung i fordonsindustrin och japanska Toyota och syftar kortfattat till att identifiera och eliminera alla faktorer i en process som inte skapar ett värde för kunden. Inom industrin har man ju försökt att göra saker ting mer strukturerat, det vill säga göra det metodiskt och göra det på ett sätt som alla förstår och begriper för att förenkla. Vi kan inte springa fortare längre. Vi måste tänka till och vi måste framförallt använda den tiden som vi nu kan få över genom att vi blir mer systematiska och strukturerade till att inspirera och reflektera och se till att vi mår bättre och att våra kroppar fungerar bättre också. Mina kollegor som har gjort det, de är ju jättenöjda och tycker att de har fått en helt annan känsla i butiken. Det är mera harmoniskt, mera lugnt. Har du svårt att sova på nätterna? Då kan hjälpen vara nära. En ny mobilapp framtagen av Malmöföretaget Learning to Sleep kommer att lanseras nu i september i samband med USA:s största konferens inom digital hälsa. Appen är tänkt att minska sömnproblemen i världen och bara i USA uppskattas cirka 70 miljoner människor lida av sömnproblem. Appen analyserar sömnmönster och bygger på kognitiv beteendeterapi och hjälper dem med sömnsvårigheter att komma till rätta med felaktiga beteenden inför att man ska sova, vilket är en stor bidragande faktor till sömnproblem. Learning to Sleep lanseras samtidigt i Sverige och kommer till en början bara att finnas för iPhone, men på sikt räknar man med en Android-version om några månader. Appen som finansieras genom så kallad crowdfunding sägs kommer att kosta som en kaffelatte, alltså runt en 50-lapp. Den politiska majoriteten i landstinget Västmanland ställer sig positivt till bildande av större regioner. Det framgår av det remissvar som landstingsstyrelsen godkände på onsdagen. Landstinget delar synen att en ny regionsindelning behövs med färre och mer jämstora regioner. Ett av de viktigaste motiven är att bättre kunna möta framtidens utmaningar i sjukvården och effektivare samordna projekt för infrastruktur. Remissarbetet har till viss del bedrivits gemensamt med de 6 landsting som föreslås ingå i det kommande landstinget i Svealands län. Dialog har också förts med kommunerna i Västmanland och andra intressenter.